Den här videon är faktiskt sponsrad utav Max Speeding Rods som har skickat ett paket. Kolla här. Nu ska vi få ut lite sång ur M4. Shit. Spännande. Catless downpipes till M4. Och ja, innan vi drar igång och monterar det här så gör vi en liten traditionsenlig före och efter så ni får höra ljudet innan. Så vi börjar med det. För att komma till downpipesen så måste man först och främst plocka bort V-bracet som sitter i 9 stycken bultar upp till. Sen är det dags att plocka bort en av luftfiltrerna. Därefter kan man komma åt bultarna för att få loss charge pipesen. Och med charge pipesen ur vägen så kommer man åt sensorerna. Det är 2 stycken som sitter upp till och dessa är färgindikerade. Nästa grej som man ska plocka bort är då bultarna som går in mellan downpipesen och avgassystemet. Och jag har smort upp de här lite med WD-40. Och de ska plockas bort. Jag ska även plocka ner de där 2 bultarna som också är uppsmorda för att lätta lite på avgassystemet så att man kan plocka ner de här sen. O2-sensorerna, de nedre, de är ju färgkodade även de här så att det är inga problem. De har jag släppt på lite här. Det som är svårast att komma åt. Där ska vi se. V-bandsklämmorna på turbosarna. Och den korta har vi där. Jag vet inte om man måste plocka bort det kortare röret innan man börjar skruva på den där. För risken är att man måste hålla i den från baksidan. Men ja, det är vad vi gör nu. Efter mycket om och men så sitter de på plats och de är åtdragna. Och nu är det väl egentligen bara skicka på hasplåt och sen hoppa upp i motorutrymmet och fortsätta där. Så. Allting klart. Nu ska jag bara ta och skicka i rätt programvara tillsammans med avstängning av O2-syre och jag kommer inte ens sensorerna. Sen startar vi upp den här bästa.
Då var allt arbete klart. Och det jag menar med att skicka i programvaran är att jag använder mig av boot mode som tidigare. Bara det att jag kör steg 2. Även stänger av de här catalytic monitors. Jag passade även på att stänga av det här cat heating, alltså att den ställer sig på ett högre varvtal direkt när den startar upp. Så att steg 2, lite mer effekt. Jag skulle säga att effekten är kanske säg 20% utav det här arbetet, för att den går bättre, absolut, men inte lika stor skillnad som du går från original till steg 1 då. Jämnare kurva kanske jag ska kalla det för. Den känns mer responsiv, heter den så. Men ljudet, hörni, det skulle jag nog säga är 80% utav det här, för att jävlar, när man åker med spjällen öppna och trycker på och varvar ur den. Det låter bra. Det enda jag har att säga om passformen på de här downpipesen, det är att jag var tvungen att skippa ett fäste i botten av den långa downpipen på grund av att jag fick inte den att matcha när den satt klockrent mot turbon och avgassystemet. Så att den tog jag bara bort. Annars klockrent, verkligen, riktigt bra. Med det sagt vill jag ju säga ett stort tack ännu en gång till Max Speeding Rods för det här samarbetet. Och vill ni ha de här downpipesen eller kika på vad de har, för de har allt från coilovers, stakar, turbos, det är hur mycket som helst. Så att länk i beskrivningen. I och med att jag fått lite mer effekt, så det kände jag även innan, men jag skulle vilja bänka den här bilen och se hur mycket man trycker ut. Så kommentera gärna nedanför om ni har några rekommendationer vart jag ska vända mig, så att jag får på papper vad för typ av effekt vi får ner på hjulen. Det hade varit riktigt intressant. Så kommentera det. Och innan vi avslutar det här så vill jag även skicka med ett litet montage från SVKs träff, eller grillkväll som man själv kallar det, nere i Eskilstuna. Sjukt bra uppstyrt event, eller grillkväll. Och istället för att jag snackar bort det här så får ni se montaget. Och så ses vi när vi ses. You got me trapped inside this spell. Now I feel like your demons drive me close to hell. I can feel that. Jag tänker så här, jag är ändå på en bilträff, eller förlåt, en grillkväll med mina vänner. Kolla, nu kommer de!